Lina Hedlunds uppgörelse med Nassim Al-Fakir inför Över Atlanten, testamente. Nassim Al-Fakir är en av dem som seglar i den pågående säsongen av Över Atlanten. Nu berättar Lina Hedlund om det krav hon satte på sambon för att han skulle få medverka i programmet. Jag sa det, vi är inte gifta, så skriva ett testamente är ett krav från mitt håll innan han sätter sig på båten, säger Lina till Hänt. Lina Hedlund, 45, och Nassim Al-Fakir, 46, har varit ett par i över 14 års tid, men något bröllop har det aldrig blivit. Paret har däremot två barn tillsammans, sönerna Tino och Aid. Nyligen utsattes paret för en stor utmaning då Nassim gav sig iväg för att segla i programmet Över Atlanten. Lina Hedlund om Nassim Al-Fakir medverkan i Över Atlanten. Under inspelningarna kunde Lina och Nassim inte ha någon kontakt med varandra, men idag är de glada att få följa Nassims äventyr tillsammans i TV-rutan. Jag skulle aldrig sätta mig på den där båten för jag har för mycket skräck för havet. Men de är jättemodiga och det är kul för vi sitter hela familjen nu och kollar varje tisdag. Det är väldigt viktigt för oss här hemma, mig, Tilo och Aid, så är den här resan att Nassim var borta i 3,5 vecka. Då menar jag helt borta, så därför är det väldigt viktigt för oss, säger Lina i en intervju med Hänt. Hon fortsätter. Det här är första gången som vi kan förstå och få ta del och vara en del av hans resa som var väldigt stor och omvälvande. Det var svårt att begripa när man själv är hemma i vardagen där allt var som vanligt. Hur var den tiden, när ni var helt ifrån varandra utan någon kontakt? När man är i det så är det som det är. Men när det hade gått 2 veckor och vi inte hade hörts, för att vi verkligen inte kunde höras. Då var det en ganska absurd känsla. Dels har vi fortfarande ganska små barn, det var att vara mamma 100% den tiden han var borta. Även om det var hektiska veckor för Lina på hemmaplan fanns det inga tvivel, hon uppmuntrade nämligen Nassim att åka. Det var väldigt speciellt. Han är på sitt livs äventyr och här hemma rullar vardagen på. Man har varit i 2 helt olika verkligheter. När han kom hem då var det väldigt tydligt. Han kom hem och var i sin förälskelse och de hade sovit 3-4 timmar i skift i 2-3 veckor. Man är på helt olika planeter, jag var hemma i vardagen med 2 barn, man kanske inte hade tid att sitta och lyssna på hans upplevelse. Så nu när man får se det på TV är det kanske lite sent, men helt ärligt är det först nu man kan få ta del av hur den här resan var. Lina Hedlunds krav på Nassim inför TV-inspelningen, testamente. Oron var stor eftersom äventyret Nassim utsattes för är allt annat än ofarligt. Innan han begav sig ut på öppet hav hade Lina därför ett visst krav. Absolut, jag sa det, vi är inte gifta, så skriva ett testamente är ett krav från mitt håll innan han sätter sig på båten. Det är också något jag har tänkt på innan eftersom vi inte är gifta och lever i Sverige. Men det här fick mig att nu tar vi tag i det här, säger Lina och fortsätter. Vi tänkte, ska vi gifta oss eller ska vi skriva ett testamente? Då kände vi att nej, det känns inte rätt att gifta sig av den anledningen. Det är klart att det kan hända saker när man går över en gata, men det här är en extrem situation. Man blir jäkligt ödmjuk inför livet ju äldre man blir. Gud förbjuder att det händer något, men skulle det hända något måste man vara realist.